Ja, men jag är säljare eller jag är vd, men säljande vd, jag är inte så bra på att skriva det här med LinkedIn och skriva artiklar. Det är ingen som läser och sådär, men alltså någonstans är det så här, såvida inte du har en flod av inkommande leads till din hemsida eller har alldeles för mycket att göra och för mycket business, ja, men då behöver du på något sätt jobba med uppsökande prospektering eller outreach eller uppsökande försäljning. Och LinkedIn är ju för många bolag som är en B2B, för oss är det definitivt det, en väldigt bra kanal. Varför inte använda ett verktyg då, alltså säljdelen i HubSpot? Varför inte lägga ett verktyg där du kan använda HubSpot för att nå dina kunder på ett automatiserat och strukturerat sätt där du kan sätta poäng på dina kunder? Du kan jobba med lista på utpekade kunder, du kan jobba med target accounts, där du kan jobba med beslutsfattare, mappa upp dem på ett snyggt sätt. Vem är det som är din sponsor? Vem är din fiende? Vem sitter på pengarna? Vem är det som är beslutsfattare? Jobba på ett strukturerat sätt i ett system och verktyg. Och skulle det vara så att du även har marketingdelen i HubSpot, ja, då kan du jobba med liksom lead scoring, det vill säga poängsättning av potentiella kunder, och du kan jobba med automatiserade workflows och utskick. Du kan trigga även i säljdelen då automatiserade pipelines, så att när du stänger en affär så händer det saker i bakgrunden. Men framför allt det här att ha ett dedikerad vy där du kan jobba ifrån ett och samma ställe med din prospektering är fantastiskt. Så har du inte kikat in på Sales Hub Professional, så gör gärna det, och vill du prata sälj och HubSpot så vet du var vi finns.